Vi hade grillfest förra veckan med stationen i chefens stuga. Ja, jag hade fått smörjan lite för att vi skulle få låna den. Det började bra med lite flugfiske och tipspromenad och lite fix med tillbehören. Ja, sen var det dags att tända grillen. Ja, det gick ju lite som det gick. Jag måste ta det med chefen vid tillfälle. Ja, kom in. Ja, tjena. Du. Välkommen till våra butiker.